Men vill du bara hoppa tillbaka lite grann i tiden när du hittade mitt arbete? Vart var du någonstans då i liksom din vilja bli gravidresa? Ja, då var jag i en väldigt jobbig del av mitt liv. Det var väldigt jobbigt på jobbet och det var jobbigt privat. Och en jättepress varenda månad när man visste att ägglossning och mensen och allting skulle vara. Och att man försökte liksom pricka in och man räknade månaderna och försökte liksom få det att funka. Och med jobbet så var det jättedåligt. Alla såg att jag mådde väldigt dåligt. Och jag var super stressad. Och jag vet inte, allt var bara kaos. Och sen så hittade jag din sida av en slump på Facebook som kom upp. Och läste på den. Och kände att det här kan ju vara någonting att testa. Att det lät intressant. Och när vi då hade vårt första samtal när vi träffades så kändes allting så himla rätt direkt. Jag vet inte hur jag ska förklara det, men det var liksom allt var så enkelt och allt du sa stämde in och jag fick så mycket rysningar i hela kroppen. Och direkt när vi hade avslutat första samtalet så var jag varit helt jätte varm hela kroppen och helt slut efteråt. Kommer du ihåg ungefär vad var det? För min approach till fertilitet är ju ganska annorlunda från mycket annat. Jag fokuserar väldigt mycket på spiritualiteten och spirit babies som är på väg in och ser helheten i allt det. Kommer du ihåg ungefär vad det var som gjorde att du fick de här rysningarna och att du kände att, som du sa, att det kändes så klockrent för dig? Ja, det var under tiden som du pratade. När du pratade liksom om det här spirit babies och allting. När jag bara kände liksom att ja, det där stämmer. Oj, det där stämmer. Och det gick liksom hela armarna så här. Och hela benen kände jag bara, hur det var så läskigt att det kunde stämma in. Och att det var så mycket. Och det är inte alls van att det är så. Och jag kan få rysningar sen någon gång, men just att det kommer liksom hela kroppen så där, att man vart så otroligt varm efteråt. Och jag kommer ihåg när vi hade vår första session då också, och då var jag lite nervös innan, jag vet inte varför, men jag vart lite nervös. Och då hade jag också under tiden att jag varit jätte varm, och när man ska ju lyfta upp armarna och känna att den ena ska bli tung och den andra ska bli lätt, och det vart verkligen så. Det vart jätte tungt på en arm så jag kunde knappt liksom hålla den uppe, och jag tyckte att det var så sjukt att det bara kunde hända av att man säger så. Och där såg du ju verkligen kraften av ditt eget sinne. Vad sinnet kan göra med vår fysiska kropp när vi har en belief eller en instruktion som talar om att den ska göra det. Ja, jag tyckte det var helt häftigt. Jag vet att jag pratade om det jättemycket efter min session. Jag berättade för flera och jag sa, ja, jag gjorde så här och det var jättehäftigt, sa jag. Ja. Jag var också direkt när sessionen var slut att jag var helt färdig efteråt. Det kändes som att han hade sovit liksom. Det var jättehäftigt. Så det var en positiv sluthet. Det var inte liksom en negativ, utan den var positiv. Ja, fantastiskt. Och vad är det för resultat sen som har kommit då? Vi vet att det är flera olika resultat, men jag tänkte att du får gärna berätta dem själv. Dels så nämnde du det här med jobbet, det var en av grejerna som hade hänt. Ja, och det kände jag efter våran både efter det här första samtalet och efter första sessionen, att det var liksom någonting som hände med hela kroppen och hela mig. Jag hade liksom inte den här stressen, den försvann.
Och den här jätteklumpen i magen som jag hade, den försvann också. Och det vart mycket lättare. Och sen så gick det inte så jättelång tid. Sen så började min kropp att må dåligt och jag blev sjukskriven. För då i samband så märkte jag att jag var gravid. Att jag hade plussat. Så det var också helt sjukt. och jag ser ju att det är sånt här som händer. Så för mig så är det inte så sjukt. För mig är det naturligt. För att det är verkligen så som händer när vi kommer i linje. För det som hände väldigt mycket under din session var ju att du kom väldigt mycket i linje med vem är du? Vad är du här för? Det var en helt fantastisk session. Och ditt barn kände ju verkligen av det. Så hur... Ja. Ja. Hur många veckor gravid är du nu? Nu är jag vecka 10, snart vecka 11. Har haft en del sjukhusvistelse och sådär. Men det är för att jag har kickat igång andra saker i samband med graviditeten. Men nu mår jag faktiskt bra. Jag har haft en väldigt tuff tid fram tills nu. Men jag tyckte att det absolut mest häftiga med det här var ju att min 2,5-åriga son kom och sa till mig innan jag plussade att mamma, du har en flicka i magen. Utan att jag hade sagt någonting till han. Så det tyckte jag var jättehäftigt. Och just att han säger flicka, han säger inte bebis. Precis, och det var ju det som vi hade känt av också när vi gjorde den här sessionen. Ja. Det var flickenergier runt omkring det. Jag brukar ju alltid vara noga med att säga att jag kan ju aldrig säga exakt vilket kön det är som fysiskt kommer, men jag kan känna av liksom om själen har mer en pojkaktig eller flickaktig energi. Men jag tänkte också på det här, Emmelie, för att du sa till mig innan att du berättade inte för så många att du började göra den här processen tillsammans med mig, och då, det var några få som hade då, utav dem du berättade för, så hade de lite kommentarer och så vidare. Vill du berätta lite mer kring det? För det kan ju vara så att man känner att... Jag kommer ihåg första gången jag själv hörde talas om hypnos. Alltså, jag fattade. Jag bara, shit, det här är någonting som jag tror funkar. Men jag trodde att hypnos var någonting jättekonstigt. Så att jag vågade inte ens säga det till någon. Jag tänkte, jag måste gräva i det här själv. Men jag gjorde ju grejerna. Och sen så kom min ägglossning igång och allt det här. Men det tog ett tag innan jag vågade nämna det till någon. Jag trodde det var så konstigt. Så vad var det du kände kring det? Jag kände att av någon anledning så ville jag hålla det ganska för mig själv. Att jag hade börjat hela den här processen och allting. Det kändes, jag vet inte, för mig kändes det privat av någon anledning. Att jag ville liksom, det här var min grej. Det här var det som jag gjorde för mig själv. Jag berättade det för några. Några var lite så att de inte riktigt förstod och sådär. Men jag var väldigt noga med att jag sa att ja, men jag känner att det här behöver jag. Det här känns rätt för mig. Och jag tror på det här. Och sen när jag började prata om att jag skulle ha ascension och hypnos och sådär. Så då var det ju, fick jag väldigt mycket positiv feedback. Och de lät väldigt, åh gud vad spännande. Och när jag sen hade berättat om min session, vad jag hade upplevt. Så var det väldigt så här, åh gud, vad jättehäftigt liksom. Så. Vad roligt. Ja, fantastiskt, verkligen. Så skulle du säga nu, så här med facit i hand, att du kan se en skillnad på, jag antar att svaret är ja, så den kanske är så jätteobvious frågan, men skulle du kunna se en skillnad på till exempel man gör IVF eller någonting annat som bara fokuserar på den fysiska kroppen, till skillnad från vad vi gör med fertility alignment, där vi fokuserar på någonting som är väldigt större eller annorlunda, hur man ska säga? Absolut, alla gånger. För hade jag bara blivit gravid utan att gjort allt det här, nu har inte jag behövt IVF eller någonting, men då hade jag ju liksom bara fått uppleva graviditeten, och nu har det hänt så himla mycket annat, dels för liksom sessioner och det här, men sen alla klipp och alla uppgifter man har gjort, och det har ju liksom gjort så mycket med en själv. Och det hade jag ju aldrig fått upplevt om jag inte hade börjat med det här. Då hade det ju eventuellt bara blivit en graviditet och sen ingenting annat. Och då hade jag garanterat fortfarande mot
lika dåligt på jobbet, till och med säkert sämre. Och liksom varit så långt bakåt än vad jag är nu. Mm. Det, jag känner ju fortfarande sen jag började med det här att det här var verkligen rätt för mig. Att det här var precis vad jag behövde. Mm. Så om någon är där du var då, de har precis kanske hittat fertility alignment på Facebook till exempel, eller Instagram. Om man är så här, shit, är det här rätt för mig? Är det läskigt? Är det konstigt? Vad kommer det hjälpa mig? Och så vidare. Utifrån din personliga upplevelse, om du skulle prata till den Emmelie som precis hade hittat fertility alignment då, vad hade du haft för rekommendation till henne, till den versionen av dig själv? Liksom? Alltså jag hade bara sagt, kör. Alltså, det var liksom... Det, jag vet inte, jag hade liksom... När jag klickade in där första gången så kändes det liksom bara... Jag vet inte, det var någonting som bara... Jag kände bara att, ja men det här... Jag vet inte, det var liksom... Jag kände att det här ska jag göra. Det här var... Jag drogs till det på något vis. Och jag har ju kollat någon gång på någon annan så där, att man har hittat någon slump, men... Då har det bara virat nej. Och så har man klickat bort därifrån. Mm. Men av någon anledning så... Det kändes som att jag drogs. Nej, så fort jag klickade på sidan. Att jag kände att ja. Jag brukar alltid se det som att så här, när vi är tillräckligt nära i kontakt med barnen. Så brukar barnen alltid guida oss dit vi ska vara. De vet precis, och de vet, de kan ge en impuls att gå in på Facebook precis nu. Det är så mycket mer än vad vi med våra liksom fysiska ögon kan se, och det är det här som är så fantastiskt när vi jobbar med de här sakerna och verkligen involverar själarna utav de här barnen. För de har så mycket kunskap, de har så mycket kraft, och de vill ju att det ska funka. För att du och dem, du och dina barn, precis som barnen och de andra tjejerna, har planerat det liv som ni ska leva. Och det är precis det livet som du är på väg in i nu. Ja. Så jag vill verkligen säga tack så jättemycket att du ville dela dina erfarenheter. Så jag tänker att jag kommer stänga av inspelningen nu. Så kommer vi prata vidare privat.